Om du precis som mig jobbar på universitet så är det ju alldeles strax dags för en ny termin. Och varje år eller vid varje terminsskifte så försöker jag att förbereda mig på olika sätt för att inte bli så stressad. Och i den här videon som är min allra första tänkte jag att jag skulle dela med mig av 3 saker som jag gör den här terminen. Jag heter Magdalena Raivio och jobbar som universitetslärare och forskare. Och den här kanalen tänkte jag ska vara en plats som handlar om att skapa en mer hållbar akademisk vardag. Det är någonting som jag har kämpat med sedan jag blev doktorand för 20 år sedan och som jag fortfarande försöker att hitta en lösning på. Men på vägen så har jag ju förstås hittat ett och annat verktyg och en och annan strategi som jag tänker att du också kan ha nytta av. Men om vi börjar nu då, inför en ny termin, då tänker jag så här. Jag behöver skaffa mig en överblick. Och för mig funkar det bäst att göra det på ett fysiskt papper. Så jag tänker den här terminen att jag ritar upp hur min tjänsteplanering ser ut. Vad de olika delarna innehåller. Just nu har jag mycket forskning och väldigt lite undervisning. Men det kan ju se väldigt olika ut. Men på den här översikten så tar jag också upp sånt som jag vet kommer att påverka min vardag på jobbet för att det händer saker privat. För det är någonting som jag har lärt mig under de här åren så är det att funkar privatlivet bra så är det lättare att få vardagen på arbetet att fungera och tvärtom. Och när båda gungar på något sätt, det är då som det är svårt att hålla balansen. Men jag brukar alltså ta ett papper och rita upp de här olika delarna. Antingen som kanske ett cirkeldiagram, om jag har bra koll på hur stora andelar det är av varje. Eller också bara som en lista för att ha det samlat på ett ställe utan att behöva leta i tjänsteplaneringssystem och kalendrar när jag vill påminna mig själv under terminen sen. Vad är det som är planerat? Och jag brukar gärna använda färgade pennor för olika delar bara för att det ska bli tydligare för mig. Men det gör man precis som man vill. Det andra jag tänker att jag ska göra nu, det är att titta på vilka förväntningar som finns och vilka prioriteringar jag behöver göra. Just under den här perioden som kommer. Så det kan ju vara förväntningar från andra. Och här kanske jag behöver fråga någon av kollegorna eller den som håller i min tjänsteplanering för att få koll på så att det inte finns någonting som jag inte är medveten om där. För det kan skapa stress hos mig att inte veta riktigt vad som förväntas. Men det kan också handla om vad jag har för förväntningar inför den här terminen. Vad är det jag vill ska hinna hända? Vad är det jag vill lägga fokus på? Och de här två behöver ju på något vis samsas. Så att tänka igenom och skriva upp det är någonting som jag också gör. Och det kommer jag göra på samma papper som jag började med, där jag gjorde min överblick. Och vet jag vad det är som är viktigt för mig, då är det också lättare att på ett genomtänkt och professionellt sätt sätta gränser om någon kommer och ber mig att göra någonting som inte var planerat från början. Det är inte lätt, men det skapar bättre förutsättningar om jag redan har tänkt igenom det. Och den tredje saken som jag tänker är viktig nu inför terminen, som jag vet av erfarenhet att jag behöver, det är att titta igenom kalendern för att se vilka veckor och vilka dagar som jag har mycket och intensivt och vilka dagar jag behöver blockera för lugnare arbete där jag kan sitta för mig själv, kanske sånt jag behöver skriva eller läsa eller kanske göra bedömningar. Jag behöver planera in de här mellandagarna som ett sätt att göra arbetet hållbart på längre sikt. För när det då blir en intensivare vecka så vet jag vilka dagar jag ändå har där jag kan vara mer introvert och återhämta lite mer energi. Så hur gör jag då? Jo, jag tittar i kalendern och använder gärna en färgmarkeringspenna eller någonting för att tydliggöra var de här dagarna finns. Och när jag vet vilka de lugna dagarna är,
Då blir det också lättare för mig att inte lägga in några nya möten eller annat, eller vara tillgänglig de dagarna, för att jag har bestämt möte med mig själv. Men förutom det här som jag kan titta på i kalendern, så behöver jag också se om hur jag arbetar under en dag. Och där har jag inte riktigt hittat hem än, för där tycker jag att det är svårt. Jag har testat lite olika sätt att påminna mig själv under ett arbetspass till exempel, om att ta en paus, sträcka på mig eller vad jag nu behöver göra. För annars blir det väldigt lätt för mig att jag sitter flera timmar med en uppgift som är intressant eller som jag har kommit in i. Och det är ju väldigt bra för produktiviteten, men inte lika bra för kroppen. Och särskilt inte för min hjärna. Det är någonting som jag tänker att jag ska gå in på lite mer i en kommande video. Hur jag provar olika metoder för att ta pauser under arbetsdagen. Men det är också viktigt för mig i alla fall att tänka på hur jag använder lunchrasten eller fikarasterna under dagen. Det är ju naturliga pauser som finns där. I alla fall när jag är på jobbet. Hemma kan det vara lika viktigt att sätta något slags larm för att komma ihåg dem. Men på jobbet så är det lite lättare. För mig blir det då viktigt att se till att inte hela rasten går åt att sitta tillsammans med andra människor. Utan att jag också tar tid för att sätta mig för mig själv på kontoret, kanske göra en avslappningsövning. Eller att jag går ut en liten stund och får frisk luft och får samla mina egna tankar. Så att inte hela pausen går åt till interaktion med andra. Så det här är de 3 sätt som jag tänker använda mig av nu inför terminstarten. Om du tycker att den här typen av vardagsnära reflektioner kring akademisk vardag och hur vi kan göra den mer hållbar är intressant, så får du jättegärna gilla den här videon, men även prenumerera på kanalen. För här kommer jag som sagt att utforska många olika ämnen som gäller den akademiska vardagen och hur vi kan göra den mer hållbar. Men jag är även nyfiken på hur du brukar göra för att förbereda dig inför terminen. Så skriv gärna i kommentarerna så kan vi fortsätta samtalet där. Tack för att du tittade och hoppas att vi ses igen i en annan video.